Rosén. Och så är det irriterat. Det är lite fight. På två håll. Oj. Idiometer. Som vi inte har sett. Han var på väg att ta allt och alla där. Den som kom förbi skulle han ta. Och här är det. Oj, oj, oj. Ja, det är ju lite onödigt. När klockan står på 19.23 i tredje. Tollefsen är Sjövill. Och en av linjemännen hamnar. Oj, oj, oj. Och nu är det Holtet. Nej, men Jesus. Du ska inte brottas med domaren. Ja, ja, det är bra, säger han. Oj, oj, oj. Vad är det som händer? Det där är en uppläxning. Holtet sistande på knä. Får en rejäl hårtork av domaren. Tollefsen ser jag leds ut. Vad var egentligen upprinnelsen till den här enorma irritationen? Där i mitten är det där det börjar mellan Rakhshanio. Och sen fortsätter det bara. Det börjar egentligen med ingenting. En liten fasthållning. Från Färjestads sida så det ligger mycket frustration i... resultaten naturligtvis den senaste tiden. Lash hamnar i utvisningsbåset för Växjö. Här ska vi se, det är Patrik Lund och Rakhshani som där håller i varandra och så ska... ja. Så där är det börjar i alla fall. Och sen blev det ju cirkus på flera håll. Idiomete fick ju matchstraff. Blev ju, han slog mot allt och alla ett tag där. Tollefsen har väl också letts ut. Det var ju väldigt turbulent vid Växjöbåset. Och det blir ju naturligtvis en diskussion här för att reda ut stormen från domarhåll. Istället för att vi kunde stänga den här matchen så drar det ut på tiden. För matchen är nu avgjord. Inte minst sedan 4-1 pucken Ryan Lash. Hamnade i mål. 10.51 var det är. Rasmussen och Rickard Wallin, de båda kaptenerna. Och då veta hur man tänker kring utvisningsläget. Vi kommer få ta hjälp av matchspiken här och lyssna vad resultatet blir i form av utvisningar och matchstraff. På läktarplats där sjunger man mest och är väldigt nöjda över ytterligare 3 poäng in på kontot. Och vi kan ju naturligtvis redan nu konstatera att det är fortsatt jobbigt för Färjestad. Och Färjestad är en stor stark förening. Det kommer naturligtvis att fortsätta spekuleras och det kommer... bli en ytterligare en press på Färjestad.
som ju har några bra perioder i den här matchen, men framförallt så förlorar man ju på en första period där man inte är med på banan, där Växjö är oerhört starka och är